Hallå! Värvet sponsras just nu av Säla. Ja, precis. Toa och hushållspapper, det med en ekorre på. Och jag vill påstå att Säla är det mest progressiva alternativet till papperskyllan. i alla fall när det gäller miljötänk. Till exempel har de bytt ut materialet i sina förpackningar till en plast som är baserad på sockerrör. Det här materialet heter green plastic och som du förstår är det mycket mindre slitsamt för miljön än att göra plast av olja som de flesta andra. Och förra veckan berättade jag ju att Säla använder återvunnen kartong och återvunnet papper i sina produkter. Det här är exempel på steg mot en smartare framtid. Och du där hemma, har du något smart grönt tips att dela med dig av? Om du har det, att du väljer mat efter säsong eller så. Ta en bild av det, kanske skriv ett recept. Lägg upp på Instagram med hashtaggen smågrönasteg i ett ord. Så väljer jag ut någon med ett kanontips och skickar ett värvetspel till en vinnare i veckan. Hashtag smågrönasteg alltså. Tack, Säla. Ibland tänker jag bara så här, fan ska jag inte bara blondera håret vitt, klippa någon konstig frisyr och bara börja köra världens flummigaste stil så att folk förstår lättare, typ. Alltså Ibland tänker jag lite såhär, är det för att jag bara är tjej som jag tänker att det krävs? Jag tänker att det finns så många manliga band och artister som, har kört samma skinnjacka i 15 år liksom. Funkar skitbra liksom, varför kan inte jag göra det då? Värvet. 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 Välkomna till det 201 avsnittet av Värvet. Det här är Kristoffer Triumf. Och vad kul det var att läsa alla fina kommentarer och sånt om jubileumsavsnittet. Och, och jag vet, jag grät en skvätt i förra avsnittet. Det kan man väl få göra? Det är inte så ofta man firar att ens lilla babys fyller 200 avsnitt. Men nu är vi inne på ett nytt hundratal och jag kan inte tänka mig ett lyxigare sätt att börja det hundratalet på än så här. Ja, Tove Lo, som heter Nilsson i passet, är äntligen här. Och jag säger äntligen, trots att hennes karriär som soloartist faktiskt är yngre än, eller typ jämnårig med, värvet. Men när det gäller antal streams så ligger podden något i det. Habits, som vi hör här i original, har i sina två olika versioner i skrivande stund 315 413 664 spelningar på Spotify. Och när jag hörde om Tovelov första gången hade låten noll spelningar på Spotify, den var inte släppt ännu, och det var av vår gemensamma vän Alex Kronlund som snart kommer att nämnas, för han är väldigt insyltad i Toves karriär, framförallt delen av den, och han nämnde henne för ett par år sedan. De arbetade då tillsammans på Wolf Kassins studion i stadsdelen Sibirien i Stockholm, och det var en ny institution, om än på en adress där det legat studio väldigt länge. Jag tror Tåström har spelat in där. Studion ägs av förlaget Warner Chapel medan Wolf Cassin som producentteam på något sätt tillhör Shellback och Max Martin, alltså Johan Schuster och Martin Sandberg. Det är lite komplicerat det här men kontentan är att det sitter en massa begåvade låtskrivare och producenter där. Som Ali Payami, The Struts och på den tiden då Tove Lo. Och så hänger Johan Shellback-Schuster där en del också som jag har förstått det. Studion drivs av förläggaren och managern Julius Pettersson som också nämns i avsnittet så småningom. Och det här är en rätt fantastisk grej med det här avsnittet, för jag känner ju några av de här människorna, bland annat då Alex Kronlund som sagt, som för övrigt porträtterades på ett härligt sätt av en av mina radioidoler, Anna Åkerlund, i P1-stil för något år sedan när de hade Britney Spears-temat. Och du som lyssnar i Acast har en länk att hämta i appen eh, till den intervjun. Hur som helst, jag känner honom som en glad gamäng snarare än den arbetande låtskrivare han faktiskt är. Och nu får jag liksom inblick i hans och Max Martin så de andra studiorövarnas yrkesliv bakvägen lite grann. Och eh, ska jag säga, om nu Tove någon gång säger Martin bara, så är det alltså eh, sannolikt Martin Sandberg, alias Max Martin, som avses. Men nu kör vi bara tycker jag. Från ateljén för några veckor sedan, Sveriges just nu absolut största internationella stjärna, måste hon väl ändå vara, Tove Lo. Är det kaffe i den? Det är kaffe yes. i Behöver du det? <laughs> ja. Jag eh, lyckades somna halv tolv och sen vaknade jag halv två och var... Nej! Så jag vaknade till fem typ. Du kommer precis hem från dagar. Nej, jag har varit i Brasilien. Ah, okay. För första gången i, i Rio. Sjukt magiskt alltså. Men jag vet inte, jag blir typ och så konstigt. jag får typ inte det längre borta jag är borta så mycket. Så olika så här, tids... Zoner hela tiden. Så. Men jag brukar ofta vakna vad jag än är på nätterna och liksom vara vaken typ. vakna flera gånger under natten och så här är vaken någon timme eller två. Jag mm. <laughs> Hur mår du då? Jag mår bra. Lite chock att vara hemma. Sist jag var hemma så var det liksom strålande sol och sommar. Väder och nu är det verkligen så här regn och så känner man så här skolan har börjat typ. Mm. <laughs> så länge i skolan men det var bara sån men det är lugn som kom lite och var hemma Jag att det är lite så lugn när hösten börjar typ på något sätt. Men du, mm. jag hörde någon berätta att Jonas Åkerlund hade sagt att han numera skiter i göttlag. att han bara, <laughs> att han bara så här, inte Orkar bry sig längre. Och orkar inte tänka på så här, ja, men nu borde jag sova. Eller så mm. Är du likadan? Då? Jag har nog blivit likadan. För att um, så fort jag liksom på något sätt. Om jag skulle tänka på det och tänka så här, men nu, nu så alltså fort jag liksom kommer i ordning då efter en vecka eller två. Eller vad det är. Så ska jag åka igen. Mm. <laughs> så, alltså för allt även när man reser runt i USA. Så kan det ju vara så här. Tre timmar, fyra timmar hit och dit. Och då blir det ändå liksom att man så här. Och så kommer man hem och så är det nio timmar, sex timmar i New York. Alltså det är så, så man bara så här, det är, ingen, det är ingen idé. Sen har jag väl aldrig haft rutiner, sovrutiner heller riktigt. Så att jag har liksom aldrig haft något så här, förutom när jag gick i skolan då. Men även då var det liksom, jag var vaken oftast ganska sent och sov ibland inte. Så här. Jag har aldrig haft någon, liksom, om inte jag går och lägger mig klockan tio. Så man, man får helt enkelt bara låta det vara, sova mm. när man är trött typ. Mm. Ja men det är väl det han gör också. Mm. Jag bara fattar inte riktigt hur det funkar när man har alltså som, som du då alltså människor som står och väntar på en att man ska göra saker mm. eller som han i hans fall när man har en filminspelning kanske. Ja, nej, alltså jag tror just med filminspelning blir det kanske lättare för att det är projekt i projekt liksom. Så att jag inbillar mig att i produktion hur många regissörer liksom som verkligen inte får Paus heller. Jag har ju pratat med massa nu för mitt nästa video som jag ska göra. Vara en som jag ville jobba med var liksom så här, äh, men jag har kört sex veckor, du vet back to back. Liksom. Det är, jag skulle bara behöva en vecka liksom. Jag var så här, gud jag förstår verkligen. För att jag tror att det är så mycket man vill göra men det finns inte tillräckligt med tid. Och sömn är någonting man borde göra tid för, men det gör man oftast inte. <laughs> du, kommer du ihåg att vi har sett förut? Ja, det gör Mm. Jag kommer inte ihåg när, men jag har träffat dig, det vet jag, och vi har pratat. men ja. och allting. Men jag är... Just nu så skulle jag... Alltså det, ja, jag kan verkligen inte säga när i tiden. Jag kan påminna dig mm. om... Senast vi sågs så, i alla fall, det var förra året på South by Southwest. Du hängde med Rebecca och Fiona. Ja, mm. shit! Mm. Just det. Gud, mm. Mm. Ja. Och du var där och hade jättemånga gig också. Så. Ja, gud. Det var våra första USA-gig det året. Ja, vad galet. Ja. Mm, det det känns gått. som hundra år sedan. Ja, precis. Jag förstår det. Ja. Det gör det även för mig. Men mm. det har nog hänt otroligt mycket mer i ditt liv än i mitt. Säg inte det. Eller det vet jag inte riktigt. I och för sig. Ja, men jag tror det. Det har varit väldigt många bra intervjuer här. Vet tack. Jag. Ja, tack. Ja. jag frågade någon gång på Twitter ifall du mm. ville komma hit och så ignorerade du mig. Och då tänkte jag bror, det var nog bara för att jag inte såg det i härvan av alla brasilianska fans som skriver come to Brazil 50 gånger om dagen. <laughs> och ja, nu har jag gjort det. Ja. Mm. <laughs> jag har det. De blev ju glada men också arga. Inte var... Jag åkte ju dit för att göra liksom ett ähm, företagsgig egentligen. Men äh, ja, det var många fans som ville komma på det i och för sig också. Men, äh, jag var lite i och sådär. Eller väldigt mycket intervjuer faktiskt. Men det gav mig i alla fall en chans att åka dit den första gången. Såhär. Men det var liksom. Why didn't you come to San Paulo? Why didn't you come? Why didn't you stay longer? Why didn't you do more shows? Liksom. It's never enough. Men eh, det var kul. och helt galna verkligen. Mm. Helt galna. Vad är det med dig och mm. Brasilien? Absolut ingen aning. Jag tror bara att det Eller generellt så säger när jag kom dit så. liksom... Brasilianerna sa ju det. Såhär, you will know this. The Brazilian crowd. The Brazilian fans. Och det var ju så. Jag hade ju liksom väntat på fyrplatsen när jag kom fram. De stod utanför hotellet varje dag. Liksom. 10-20 stycken liksom, som alltid var där. Följde efter mig till stranden, följde efter mig till var jag skulle intervjuas. Alltså, de visste hela tiden vart jag var. Men superhärliga och fina och kärleksfulla och skulle kramas och pussas och skulle ta 100 bilder. Och liksom. Jag hade ju två livvakter med mig hela tiden. Det var första gången som jag haft en livvakt. Liksom. Det var lite spännande faktiskt. De var med oss ute på, när vi var ute och rejvade där någon kväll så följde de med och stod liksom, kollade runt så här riktigt, ja, fina, De blev mer som guider nästan, men de hade liksom koll på läget i alla fall, åt en. Fick du se någonting av Brasilien då? Det var ju i Rio bara, jag var där i fem dagar. Men ja, alltså vi åkte upp till Corcovado, själva Jesusstatyn där uppe. Vi spelade faktiskt på första anhalten till Sugarloaf och kända liksom, sockertoppen. Sen så var liksom där vi, var, vi var på ett rejv på en gammal nedlagd tågstation. Där var det bara brasilianer liksom Det var lite kul att vara någonstans där det inte liksom var en massa, massa turister. Var det där ja. civilt så att säga? Du ja. skulle inte jobba? Nej, nej, det var mm. civilt. Mm. Ja, absolut. Sen så var vi på något konstskola där som ligger i en botanisk trädgård. Jag kan inte uttala några av namnen, jag har försökt. Men eh, som var liksom som en... typ jättevackra gamla byggnader. Det var liksom en stor, stor damm och en massa bara vackra pelare. Så stod folk runt och så kunde man se upp. Liksom både månen och Jesusstatyn var liksom genom taket som man såg upp. Och så var allt upplyst. Du vet, så Jätte, jättevackert. Det var, väldigt, det var kul att vi hade liksom en, en kompis kompis som bodde där. Liksom, som kunde ta oss lite till andra ställen än bara dit de klassiska turistfällorna. Så, att säga. så det var mm. lite spännande. Var i Santa Teresa. Men det var, det var spännande. Vi skulle åka in där och käka middag på något. Ställ och så, tre bilar vägrade köra oss för det var en skottlossning där den dagen. Liksom. Till och med med våra livvakter. Jag tänker inte köra dit så här, det, jag vågar inte köra dit nu. Och så men eh, den fjärde bilen var så här, jag Ja, jag in, det är ingen fara, så här, vi kör. <laughs> så vi kom dit. och liksom, var man, man känner Då så pratade vi med lite så här, men Är det så, måste man? De sa det bara. Nej, men det är bra att ni har. Oss, liksom. det, man måste, du vet, det kan vara liksom, ena gatan är okej, nästa gata kan du bli skjuten på. Liksom. Och de var liksom, jag bara, Men menar du det? Ni överdriver inte? Nej, vi menar det. Liksom, så är det. Så, mm. så att det är bra att vi är här. Liksom. För jag har en tendens att lite naiv då. Jag hade säkert kunnat knalla runt lite upp på egen hand. Så att det var någon ganska bra att de var med och sa stopp, inte in där, gå hit och typ mm. Den här liksom possen som står och väntar på det här mm. utanför hotellet, är det, tycker du det är jobbigt någon gång? Ja, det kan jag tycka. Alltså, en kombination av att jag får väldigt dåligt samvete om jag inte går fram till dem. För att de blir så glada, det ger så mycket. Och det är också en väldigt konstig känsla att vänja sig vid. De verkligen alltså Det de gör deras dag eller liv. Alltså de är liksom, De gråter och det är liksom, du vet bara sån lycka och, och skaka när man ska ta bild och man känner bara man gud är jag som... För jag känner mig fortfarande som en väldigt vanlig tjej. jag tror att för hemma i Sverige så, även om jag kanske märker att folk ibland känner igen mig, så känner jag mig ändå ganska anonym liksom. Det ser ju vanligt ut, ju liksom ingen så här, man, känner, man tittar inte på mig av någon extrem anledning utan man kan säga, är inte det där, kanske känner jag känner igen henne lite liksom. Så att det är en väldigt konstig känsla liksom. Och ibland så har jag haft en jobbig dag och bara känner mig jag orkar inte att folk tittar på mig nu. Liksom. För det är framförallt det om jag har en dag med mycket intervjuer, mycket grejer som händer. Så är det ju också där. Liksom, det är kanske sex, sju pers från skivbolaget. Och så är det massa journalister. Och så är det kameramänniskor. Och så är det liksom, kanske totalt 20-25 personer som står runt och liksom, bara tittar på en. Och de tänker inte på att jag uppfattar att de är där. Alltså jag uppfattar deras närvaro. Liksom. Jag vet ju att alla personer som är där inne. Och det kan vara liksom mycket att... Ja, jag vet inte. Man får ju ta in mycket energi då från folk som kanske inte vet att de ger mig en viss typ av energi. Liksom. För att de ser mig lite som, där är artisten produkten, typ. Lite sådär. Och efter en sån dag ska kan jag verkligen bli slut. Såhär. Och då kan det vara om man kommer fram tillbaka till hotellet och står det 20 pers till. Så liksom bara, snälla, då, då kan man bli trött. Men jag, ibland har jag liksom bara gått rakt in. Och såhär, men det blir nästan alltid att jag ångrar mig och går tillbaka och tar bilder för att det känns... Ja. Känns bättre än att inte göra det. Tror jag. Alla vill mm. ha något av dig. Precis så. Mm. Mm. <laughs> blir det ju. Men det känns mer rätt mot fansen. som faktiskt... Det är de som köper skivan, det är de som lyssnar på musiken. Det är de som alltså det är de som till att jag kan göra det överhuvudtaget. Så, ja. så länge jag kan. För sen så, jag menar, det är ju knappast på någon... Justin Bieber-nivå, där han har liksom 300 personer som står utanför. Så jag kan förstå att han inte ställer sig och liksom tar bilder med, med alla. Men när det är på den här nivån, att det är liksom 20 stycken, det kan man ta sig tid för. Känner jag. Mm. Men hela, alltså på de här ett och ett och halvt åren som vi inte har sett, då har det ju, det har ju hänt otroligt mycket kring dig. Och när man så googlar dig i USA så är det ju, alltså det är ju så här gawker sajter paparazzi-fotografier och... Det är konstigt. Det känns riktigt konstigt. Det ja, Tycker du det är okej? Okay? Var du redo för det? Var du redo för det? Nej, det var jag absolut inte. Alltså, jag tror att när jag liksom bestämde mig för att ge min artistkarriär på något sätt en sista chans, tror jag. För att jag hade och liksom, hela gymnasiet. Jag hade... Efter gymnasiet också, men det var sen när jag kom in på låt, i låtskrivarvärlden så var det som liksom, jag älskade det livet så mycket. Det var Jag fick göra musik varje dag och jag kunde resa mycket. Och Det var väldigt, ett väldigt fritt liv, även om det var mycket pressar också. Liksom, att så, här, så var det fortfarande... Men det jag, det jag önskade var väl lite att så här, jag vill ha någonting där ute som är mitt, som låter som jag vill att det ska låta, att, exakt, du vet. Så när jag släppte was liksom, Love something out there så gjorde utan skivbolag Först så var det väl lite Så att Ja, ah, men det här kommer nog vara min liksom, indiekarriär vid sidan av, men det kommer ändå vara liksom, något jag älskar att göra. Så, här. så jag trodde ju aldrig att det skulle bli den här liksom, konversiella framgången, så att säga. Och framförallt inte att jag skulle ha paparazzi efter på det här sättet. Men det är ändå... Alltså, jag vet inte, jag bara bestämde mig för att inte bry mig så mycket. Alltså, jag tror att jag blir lite rädd ibland jag tänker så här, shit, kommer jag aldrig kunna du vet, göra saker civilt längre? Så som, ja, men... Men jag tror att det är också mitt val hur mycket jag väljer att synas. Liksom. Så jag går ju aldrig på liksom någon premiär av någonting. Jag syns aldrig i media på det sättet. Liksom. Mer än så här, jag gör intervjuer ibland, tidningar. Liksom. Att jag är väldigt, håller mig borta från ganska mycket sådana klassiska events, liksom. Och Det hjälper ju liksom. Och att jag, när jag väl är runt själv så är jag ganska nedtonad. Liksom. Jag är inte så... Jag sticker inte ut speciellt mycket. Så Jag inbillar mig att det kommer hjälpa mig <laughs> i framtiden också. <laughs> mm. Men får du vara i fred i LA och så? I LA får jag det. För där är så, det är så mycket. Liksom, känd, alltså, nu har jag inte varit där på ett tag. Så att jag vet inte. I takt med att det växer, desto mindre blir det ju. Liksom. Men jag blir ju alltid igenkänd. Oftast på flygplatser och så. Här, för se, först och främst så ser folk att jag kommer med mitt hela crew crew. Liksom, mitt band och... Turnerledar och allt vad är. Liksom. Vi, har, vi har våra stora liksom, instrument liksom lådor allt vår utrustning. Och det blir de som titta, vad är det där som är nu vet och då kommer de fram. Liksom. Men ofta står jag grafiag och sånt och väntar liksom, flygplatsen när jag kommer. Men jag kan oftast gå på gatan och så här. Det är liksom det är lugnt. Men i, i ett sammanhang där jag ska spela, liksom, så här. då brukar jag inte vara på festivaler och så det kan det vara svårt för mig att gå ut liksom, efter gigget. Liksom, så här. Men men ofta det funkar också. Folk är så i sin egen värld. De antar inte att de ska se dig. Liksom. Så, att det, så länge jag inte jag är för stor del av att jag är där så är det ganska okej. Okay. Mm. Du trodde att det skulle vara en indie-grej och sen så smällde det mm. kan man säga. Har du ställa om alls? Nej, alltså jag tror att... Jag är fortfarande lite så här... tycker själv att jag är någon slags indieartist. Liksom, jag tycker själv att jag... Jag ser mig inte själv som en så här kommersiell popartist. Liksom. Så jag har svårt när folk liksom bara, you're a popstar liksom. Då är jag så här, nej, men nej, nej. det känns inte liksom helt rätt för mig. Mest för att jag tycker inte att jag identifierar mig med hur en amerikansk så här, typisk popstjärna gör saker och ting. Jag, liksom, jag identifierar mig inte med Katy Perry eller Taylor Swift eller någon sån superstjärna liksom. För att de, det är en viss typ av liksom, image du ska uppehålla som jag aldrig kommer ha och som jag inte kommer försöka ha heller. Så att jag känner väl lite att jag vill hålla mig till att vara väldigt liksom, ja, men, det är en roare attityd som jag, som jag tycker finns i indie som pop, det är ju den man oftast så här. Du vet, fila bort lite och polera till. När det är så här, nu är det på riktigt på något sätt. Liksom. Och det är den jag absolut inte vill hamna i. Och jag känner att jag blir nog pushad dit ganska mycket. För att det är bara så folk antar att man vill och vill göra det. Liksom. Men, men jag eh, håller hårt på att inte liksom, hamna där. Liksom. Jag har på Vivanna och testat lite. Alltså, det, är också det. det har gått så fort så jag har liksom inte hunnit hitta riktigt. Så här. Jag vet exakt musikaliskt vad jag vill. Men allt annat som kommer med att vara en artist som, som krävs nästan och som är så här, folk förväntar sig som folk frågar om. Jag är liksom inte, det upptäcker jag med tiden. Du vet? Alltså så här, hur jag vill att mina videos ska vara, hur jag stilistiskt hur jag vill att allting ska se ut. Allt från min logga till omslag, alltså du vet, färger, allt. Så här, vad är jag? Du? Och det är ju så här, har jag fått liksom, lista ut lite på löp, <laughs> i och med att allt har växt. Så här. Det har varit lite... Um, Lite speciellt att så här, i realtid, lite så här, nej men det här funkade inte, fast alltså, den är fortfarande ute så alla ser det. Men, och du vet, mm. vet på ett sätt så känns det ju också som att du gjorde ju inte, alltså du anpassade dig ju inte. Det, alltså, nej. Det, alltså det är ju snarare Billboard som anpassar sig efter dig på ett sätt, förstår du vad jag menar? Ja, det känns otroligt härligt att höra. <laughs> nej men ja, ja, det känns väl som att, alltså jag får ju pika liksom här och där. Av en då? Men, men framförallt runt USA. lite Du ser inte ut som en artist. Och liksom, såhär, det, det är konstigt när fansen du står med ser ut mer som artister än du. Och lite såhär, att, amen, Vi vill göra dig vi till en vet, stor stjärna, till ett eh, imperium. Liksom. Man bara såhär, och jag kommer alltid så och då är det skönt att bara gå tillbaka till, nej liksom, men jag är svensk, nej jag vill inte vara något brandat imperium. Liksom. Det är inte så det funkar. Sen samtidigt som jag, kan jag ibland kan känna så här, fan jag vill ju ändå ge. jag får säga vill ju att det jag har, typ, till exempel till när jag liksom. jag vill ju att det jag har på mig ska ge något till showen. Liksom. Men jag kommer fortfarande inte vilja ha skor på mig. Ungefär så. Och liksom att det ska kännas oj, så här, lite vilt och naturligt. och ska kunna röra mig, men, men jag vill fortfarande att det ska ge något. Alltså det ska vara en del av allting. Och jag är väldigt involverad i så här. Ja, men hur ska våra visuals vara och ljuset och allting? Och så här, känna så här, ja, men jag kanske måste lägga lite också på så här, vad jag själv har på mig och vad bandet har på sig. Så, så att vi ger, någon, alltså, ger en show. Liksom, ger ett, så här, men det får aldrig gå över gränsen till att det blir, från att det vara någonting artistiskt till att det blir en så här, daglig fåfäng att alltid se perfekt ut. Eller liksom, få panik om det läggs upp fula bilder. Liksom. Kör en Mariah Carey har med sig liksom ljussättning var man än går. <laughs> så, för jag tror att det kan bli. Och det är det som jag tror att USA älskar ju det. Eller USA, det är ett så stort land, man kan inte säga så. Men en del av branschen älskar ju det extrema. Liksom, på ett sätt som, är, som jag inte gör, tror jag. Mm. Men innan du bestämde dig för artisteriet så var du ju låtskrivare. Mm. Alltså, var det en del av dig som... För det låter lite grann som att du, du egentligen inte hade någon önskan om att vara artist. Du hade en önskan om att ge ut musiken. Ja, jag tror väl att det... Så kan det inte riktigt ha varit. För. Nej, absolut. Alltså, upp, jag märker ju liksom... Jag tror att jag kanske ibland försöker så här... Jag gillar inte uppmärksamhet, men jag älskar uppmärksamhet. Alltså, annars hade du inte pallat överhuvudtaget. Liksom. Mm. Så att det, jag älskar ju stå på scen. Jag älskar liksom den uppmärksamheten är fantastisk. Alltså Att ha en publik som liksom... Och där är jag verkligen så här amerikanska fans, bara all kärlek. För fan vad de är så. Här, alltså, de, alltså jag kanske verkligen känner så att jag har dem i min hand. Liksom. De är med på varenda rörelse jag gör liksom, och följer, liksom varenda direktiv jag ger så ger de exakt lika mycket tillbaka om inte mer. Och det är en fantastisk känsla och den uppmärksamheten är liksom bara såhär, yeah. Mm. <laughs> och jag kan tycka att det är otroligt, jag älskar ju musikvideos liksom. Så det är mycket mer. Och artisteriet som är fantastiskt. Och bara att få så här resa och se så mycket av världen är helt magiskt. Liksom. Vi, jag och mitt band, mitt band var ju med nu hela, hela resan. Liksom. Var bara så här, vi var alla så här, alltså det här är helt fantastiskt. Att vi får göra det här, liksom. att vi får se det här. Det är ju det man har drömt om. Det var det, en av mina trummisar, vi gick i gymnasiet tillsammans. Liksom. Vi bara, fattar om vi hade vetat det här tio år senare. Liksom. Att vi hade stått och dansat tillsammans i Rio. Liksom, på det är så häftigt. Samtidigt var ju största drömmen var ju liksom att få ge ut musiken och liksom på något sätt visa... Alltså, att få ha en skiva som är liksom min från början till slut och bara... Det här är mitt konstverk, liksom. För så känns det. Mm. Också därför har det varit väldigt skönt att liksom... Där jag haft väldigt mycket stöd från mitt skivbolag, att jag verkligen fått så här... Jag har kunnat... säga, ah, okej, här är skivan, här är ordningen, här är liksom hur jag tänkt mig. Liksom. Och det var bara så här... Toppen, vi kör! Liksom. Och det tror jag inte många artister har. Liksom. Många är nog ganska... Får fightas ganska mycket för att få ut det de vill, liksom. Har du stipulerat din artistiska frihet i något slags kontrakt. Eller? Nej, alltså. Det tror jag inte. Det står ingenstans att jag liksom har full kreativ kontroll. Men jag känner att de nog. Alla är helt okej med det. <laughs> liksom, det är inte så lätt att få mig att göra någonting som jag inte vill. Jag är väldigt. Eller jag har fått höra i alla fall att det, man kan vara lite rädd för mig när jag blir. Jag är inte nöjd när jag blir arg. <laughs> okay. så, jag är väldigt tydlig. När jag inte är 100% med någonting. Liksom. Sen kan det också vara svårt när jag inser det efteråt. För att ibland så vet jag inte förrän jag har testat någonting i och med att allting är nytt. så. Och då kan det verkligen bli lätt som att jag har liksom... Äh, jag har fått lite så här, Det här vill jag göra exakt. Så här ska det vara. Och sen när det är klart så bara... Jag vet, alldeles, är inte alls nöjd med det. Hur kunde det bli så här? <laughs> du vet. det så bara. vi har bara följt dina direktiv här. Så vi vet inte. du vet. vad vi liksom. Och då får jag ju äta upp mina egna ord lite så här. Men, äh, vad kan det vara? Nej, men till exempel så. Um, Sista videon nu, Timebomb, så var jag väldigt inställd på att jag skulle jobba med en... Liksom, du ville jag testa, så liksom, jag har jobbat med liksom, Motellet och har gjort både Habits och eh, taken Buddy som jag är väldigt nöjd med. Men så var det lite så såhär, nej men fan nu måste jag liksom, switcha it up, nu måste jag... Du vet, nu är det dags att jobba med någon amerikansk, så här, stor... Som liksom, kan göra en så här storslagen video till Timebomb som är liksom, en riktigt stor låt. Liksom. Nu, och så var allt det alltid, såklart så var det, all, det är ju det värsta lite att allt är alltid sån stress. Man tror att man har alltid i världen och sen plötsligt så behöver alla allting nu. Liksom. Och så var det lite med time att, nej men nu behöver vi en video nu. Liksom. Nu ska vi gå med nästa singel. Och hela världen är ju lite i osynk då. Alla, för alla länder tar olika tid och alla länder gillar olika singlar. så det är ganska så här. Vilket för mig har varit ganska så här, jag vet inte hur man gör allting bäst. Jag har varit så här, jag är nöjd med alla låtar, gå till radio med den ni vill. Lite så. Men så bestämde jag mig då, för det hade ju spelat in Heroes med Alesso med Emil Nava. Och eh, ja, men vi här, men han, han var jättenergisk och sa att han vill göra min nästa video. Så vi kör med honom. vi, vi, vi kör. Hade kollat upp en annan video som jag tyckte han hade gjort som var jättebra. Liksom, men inte riktigt kollat hur han jobbar med kvinnliga artister. och... Jag tycker att själva innehåll, Alltså själva budskapet i videon jag är jag jättenöjd med. Det blev jättevackert. Liksom, jag har ju skrivit ett treatment själv då, som jag alltid gör innan till alla videos. Och så här. Men det jag fick tillbaka då var liksom ett väldigt... Alltså jag var så retuscherad verkligen. Jag var så här... Jag vill inte vara snygg. Det här är inte alls grejen. Liksom. Nu blev det helt fel här liksom. Och hade ganska mycket fight fram och tillbaka. Liksom, och till slut fick de ändra om hela greedingen. Och det kostade väl massor extra pengar. Och det det sådär som det gör. Och liksom han var ganska så här. Vad jag trodde det här var vi pratar om? Jag sa att det skulle vara rott Han bara, men så här. Det här är ju bara en basic retuschering. Liksom. Jag har ju inte ens börjat i en princip. Liksom. jag var bara såhär, såhär. så här. Nej! Liksom, och då blev det just det här. På väg mot ett polerat håll igen. Mm. Som inte... Och då inser man lite att det kanske är just det liksom att det är sån... Alltså gränslinjerna för det på ett amerikanskt sätt är liksom så mycket... Alltså de är så annorlunda gentemot här. Alltså, då är man ändå lite glad att det Nu ska jag göra nästa video med en svensk producent igen. För att <laughs> det känns helt enkelt bättre bara. Det är, man pratar ju samma språk helt mm. enkelt. Men då var det liksom bara så att ja, jag hade ju fått faktiskt från... Då hade liksom, liksom inte Nil som jag jobbar på Universal som är hjälper till mycket med videos och så här: han eh, nu är videoansvarig, jag vet inte vad av titel, men eh, vi brukar bolla väldigt mycket idéer och han var: liksom lite jag är du säker på att han är rätt person för det här. För jag säger: liksom, Ja, jag är helt säker, det ska vara det här. Och han bara sa okej okay, om det, är det du vill så kör vi på det. Liksom. Och det alltså, så blir jag också då lite på honom nästan ännu mer. För att det var liksom så att han faktiskt ändå sa till mig liksom att är du säker och jag vet inte om jag tycker det och så här. Ja, mm. Men det är också man måste göra misstag för att förstå vad man inte vill också. Så att det, det var nog bra. Mm. <laughs> Men det är också det när det är, så jag är ju Jag har ju kreativt sista ordet på allt. Liksom Och jag försöker också hitta vad jag vill. Alltså ibland tänker jag bara så här. Fan, ska jag inte bara du vet, blondera håret vitt, klippa någon konstig frisyr och bara börja köra världens flummigaste stil så att folk förstår lättare typ. Och så tänker jag så här, men varför ska jag göra det bara för att jag är, alltså ibland tänker jag lite så här, är det för att jag bara är tjej som jag tänker att det krävs? Alltså jag tänker att det finns så många manliga band och artister som, har kört samma skinnjacka i 15 år liksom. Funkar skitbra liksom, varför kan inte jag göra det då? Alltså, du vet jag har fått, jag har fått liksom skit för att jag så här, repeterar outfits och sånt liksom. Ja så men det där har jag haft på mig nu, fyra liksom gig i rad. Jag bara, men och den är skön och den är snygg och jag trivs liksom. Känns som mig själv. Och det, är så här, det är inte någon som ifrågasätter... Alltså förstår du lite vad jag menar? Det så, man förväntas att jag ska vilja vissa saker bara för att jag är tjej. Och jag tror att det är det som gör mig också frustrerad ibland, att jag bara så, här, nej. Och så Jag har sagt det väldigt ofta. Liksom. Jobba med mig som att ni skulle jobba med en manlig artist. Jag hatar att jag ska behöva säga så. Liksom. Men det, verkar, det funkar ofta. Liksom, när jag så här. Och det gäller oftast i USA. Hur har ni tänkt om det här var en, en manlig liksom, rocksnubbe? Liksom. Hur hade ni gjort då? Mm. Är det Adam um, Levine du tar upp då? Nej, jo, Jag kan ju räkna in honom också, men, men han är ju rätt så fåfäng. <laughs> jag tänker mer om kanske typ jag vet inte, typ Coldplay. Eller så här. Okay. Men det finns du vet, många exempel bara på... Det finns ju många killar som är, älskar du vet, och kör världens stil. Liksom, men det finns också... Jag vet inte, jag, jag känner bara att jag ser inte många kvinnliga popartister just som, där utseendet inte är fokus Nej. riktigt. I det här att känna sig fram, för det kan ju relatera till att man så här lite grann uppfinner det as one go along. Men mm. i, det, I det här liksom upptäckandet, har du känt att du har gjort våld på dig själv? Alltså förstår du Att du har gått emot din egen vilja? Och... När jag gör radiopromotion i USA så känner jag att när jag sitter och gör de här så vill jag bara börja grina ibland för att det är så... Alltså, de oh, Jag vet inte. Just nå någonting med... De programledarna är oftast liksom... Det är otroligt sexistiska idioter bara. Och jag måste liksom... Där vet jag att så här, radio är A och O nästan. Där. Det, är, liksom, så här, det är så jag får ut min musik för att nå fans till en början. Jag måste liksom, bygga en plattform hos de här människorna för att få deras stöd. Och de är så... Alltså, de kan vara så nedvärderande liksom, för att de också vet att jag liksom, lite måste vara där och lite... Amen, Smöra liksom. Och för mig är det, jag är, så, jag är så ofta liksom att jag säger vad jag tycker och tänker och känner och säger ifrån. Även om jag, jag kommer överens med nästan alla liksom. Det är sällan att jag inte klickar med någon eller så här, För att jag känner in personer och ofta liksom så här, hittar någon gemensam grej. Men där, där är det bara säga, säga jag alltså, allt du säger till mig, jag vill bara slår i ansiktet liksom. Och att försöka prata med, intervjuas av alltså, 500-600 personer per dag. För vi gör liksom kanske fyra stationer om dagen då liksom. Det är så dränerande och det känns bara som att man så här dödar sin egen musik är ju liksom terapi och konst för mig ändå, även om man gör pop. Liksom, folk tror inte att det kan vara så, men så är det. Och då att få sitta då blir jag så här, ja, men det här, det är ju det här som är branschen, förstår du inte vad jag menar? Det är liksom, och tänker jag så okej, okay, men om, om det här är personer som vill ju ens att de här människorna ska lyssna på min musik, vi är på, på sådana tankar. Och så tänker jag, så här, är det värt det? Men, så tänker jag så här, men jag når ju också precis lika många underbara sköna personer du vet, som sitter i bilen och flippar genom radio och hör min låt. Och bara, här! Så alltså, du vet, det är så, sån fight board, liksom. för att Då känns det verkligen som ett jobb. Liksom. Det känns som en, så här skitgöran i jobbet. Och skulle de höra mig säga det här, jag hoppas inte det här översätts. <går> för då <går> skulle de inte bli glada på mig. Men det kan jag verkligen känna är liksom, stora skillnader med här och där. Liksom. Det, då känner, mig, då känner jag mig äcklig ibland. Ja. Då Vi frågade mm. faktiskt, eh, tror jag, ditt skivbolag för att mm. vi fick göra den på båda språken. Men ja. jag fick bara göra den på svenska. Ja, det är så. Eller jag fick välja, tror jag. Ja. Ja. Nej, det kändes kul att göra någonting så här långt engagerat på svenska för mm. mig också. Ja, vad roligt. Mm. Ja, för du är inte så... Jag, en sån här go-to-grej när det gäller research för mig mm. är att jag kollar... Eftersom jag är poddare själv så brukar jag kolla poddvärlden. Men mm. du är, det är inte så mycket... Du har liksom inte gjort så mycket där. Nej. Det är så här sex minuter energi mm. i Tyskland typ. Precis. Kanske inte just det, men Nu hittar jag bara på. Ja, men. Ja. Ja. Och det förstår jag. Det kan ju inte vara så jävla muntert. Jag har Nej, det... också gjort det i USA. Ja. Mm? När de inte vet ens namn och så. Ja, då kallar man ja. mig Ellie Golding en gång. Thank you, Ellie Golding, jag bara, Min var. nu? <laughs> Nej, men Gina, det att det som. Jag vet inte. Jag bara. Men jag träffar ju många fantastiska människor där också, du vet. Och jag kan tycka att de alternativa radiostationerna, när det verkligen finns musikälskare, så kan det vara jättekul. Och det är, alltså, jag tycker det är jätteroligt att göra intervjuer när det är liksom... Men det är, just, det är en viss typ av människor ibland som sitter på liksom... Har det station 106.7 och så är det liksom... Jag vet inte, lite... Just programledarna liksom kan vara... DJ Jack Bli. Någonting. <laughs> så så det kan vara ganska. Ja. Jag förstår. Mm. Men du, om vi ska gå tillbaka lite då. Du är ju eh, från eh, Stockholm, Danderyd. Mm. Mm. Danderyd kommer ju med associationer. Ja, <laughs> väldigt många. Framförallt Djursholm, det är jag uppväxt i. Jaha, <laughs> okej. Okay. Så pass det är Hur var det att växa upp i Djursan? I Jorsan, det var. Vi flyttade dit när jag var sex år från Lund. Så att jag kom till Lasvaneskolan där det var klass 1, klass 2, Och klass 3. En klass i varje årskurs. Med jättegrov skånska. Min brorsas i min året Överpratade inte riktigt lika grov. Men jag var liksom sådär, pappa från Landskrona, du vet. Um, mamma från, mamma från uh, Jönköping, men faktiskt också flyttade till Stockholm när hon var 13. Hon hade faktiskt sagt till pappa när jag skulle flytta till Stockholm, var som helst förutom <laughs> Men uh, så de i ett jättefint hus där och så var det så här, äh, men det blir bra ändå. Okej, okay. Vad jobbade dina föräldrar med? eller jobbar? Mm. Mamma är psykolog, pappa har um, ett företag som heter Isettle. Innan mm. det så jobbade han med ett företag som heter Wayfinder. Och innan det så jobbade han på EF. Okej, okay, så att du, det är inte så här, för alltid när folk kommer från mm -hmm. så här platser mm. så säger de så här, ja fast vi var ju medelklass. Mm. men du var inte det. Nej, jag vet inte vad jag ska säga, det var väl inte. inte, nej, alltså... du kommer från pengar. kommer från Alltså, kommer från pengar? Ja, alltså så här, det gör jag väl, men det är inte så att jag sitter på något fett arv liksom. Det är ingen så här, det är ingen liksom. Jag känner mig inte som att jag kommer från pengar, För jag, jag menar? Även om vi alltid haft pengar. Alltså vi hade ett, de har fortfarande ett fint hus vid vattnet och liksom. Det är absolut inte det största huset. Det är väl kanske bland de mindre. Men mm. det är fortfarande inte så att jag är, ja men du hör liksom. Mm. Men det där det, är det där som alla säger. Som alla säger, ja. ja. Men nej, jag kommer från pengar. Alltså. Ja, det har aldrig varit en... Alltså, mina föräldrar har varit väldigt noga med att så här, jag ska inte få exakt det jag vill. Liksom. Men det, vi har åkt på resor och vi har haft ett rykte och det har inte varit absolut ingen... Liksom. Vi har ett hus i Torekov liksom, utanför Båsta. Så här, Alla klassiska grejer. Mm. <laughs> så ja, absolut. Liksom, jag är från Hirsholm. ja helt enkelt. Ja. Liksom. Ja. Och, så, och <laughs> så står enkelt. för det. det är står underbart. för det, ja. Jag vet. Ja. Nej, det, men det var ju verkligen så. Jag kom, jag kom sex år gammal med grov skånska och jag blev ganska så retad direkt. Liksom. Så, nej, vi leker inte med skåningar. Så att efter två veckor så lät jag exakt så. Liksom. Hej mamma, Ja, nej, nu ska vi gå och leka. Men det var ju lite sådana grejer. Liksom. Jag tror att skolavslutningen, liksom, du vet, alla står i vita små... Sjömansklänningar och hattar och jag var ju väldigt bestämd och det är ett mode när jag var liten också så jag kom i en knallrosa tria från Disney som pappa reste väldigt mycket nu var små. Som han hade köpt då på i USA någonstans, Kalifornien. Med mini Pigg på och så hade jag liksom blommiga gula tights så kände mig supersnygg. Så frågade jag en av tjejerna i klassen, varför har inte du finkläder på dig? Nej just det, Paris hade han köpt den. så jag, När pappa köpte i Paris? så det är finkläder, svarade jag. Mm. Världens bästa svar, tycker jag, fortfarande. Så det var ganska mycket, Alltså, det var väldigt mycket regler över hur man skulle vara. Du vet, liksom. Jag tror att mamma, jag var ganska tidigt så vet började färga håret rosa när jag var tolv. Liksom. Sen svart och så hade jag nitar och jag hade lite så. Ja, men det var lite så. Tove var lite konstig stil, liksom, lite flummig. Så här. Men jag fick vara med ändå. Det var ingen, liksom, så här. Men jag var ganska tidigt. Vi var några tjejer som ganska tidigt var så här. Smet in till Söder när vi kunde. Du vet, och liksom, gick och köpte begagnade Nirvana-skivor. Liksom, men då var vi liksom, upp mot tonåren. Så här. Sen när jag började på Rytmus så var det en helt ny, en helt ny grupp av människor. Det var det plötsligt så här. Jag vet inte. Det var faktiskt stor skillnad. Alltså, jag kände ju mycket, liksom, fick ju väldigt mycket glidningar där över att jag var från Nilsholm. Liksom. Då, då började du säga, liksom, nej, jag är från Danderyd. Liksom. Mm. Mörby sa jag ibland för att inte få skit. <laughs> liksom. Mörby är väldigt, det känns väldigt real. Ja, mm. <laughs> exakt. Det var för att jag tog tunnelbanan till Mörby centrum och sen tog man buss hem. Liksom. Mm. Men jag vet inte. Alltså, samtidigt så var det så här, när jag gick ut, jag gick ut gymnasiet. Jag um, började jobba liksom, direkt och höll på med mitt band så här, som heter Tremble Som var väldigt, liksom, vi var så här... We don't want a label, here is our music for free download. If you don't like it, go fuck yourself. jag det stod på vår hemsida. Liksom, ganska, så här. Och då var det ju så här, jag, var, alltså, jag valde ju att inte plugga vidare. Jag kom in på RML, men jag tackade nej. Va, eh, rockmuskelinjen på Fryshuset som var liksom, det naturliga steget. Ackis eller rockmuskelinjen? Ackis om man hade gått södra. Rockmuskellinjen om man hade gått eh, Rytmus. gått Men jag kom in där, men jag liksom, då, hade jag redan, då hade jag redan börjat göra en massa jag. jag då hade jag redan börjat göra en massa demojobb, tror jag. Alltså, jag hade börjat göra så här, ja, spelat in låtar som producenter så ska pitcha till artister och så här, skivbolag, som jag inte hade skrivit själv. då, liksom. men, och då hade jag börjat tjäna pengar på det. Jag men gud nu tjänar jag ju pengar på musik. Liksom, det var inte mycket, men jag kunde i alla fall betala min hyra. Liksom. Så att Det var liksom så jag kom in lite på den banan. På något mm. sätt. Bara innan vi släpper din uppväxt, då kan du... Ja, vi kan fortsätta. Jag pratar på rätt ofta så du får Nej, men... guida tillbaka mig om Det... du vill. Hej hej! Jag ska bara påminna om att Trygg-Hansa har något som kallas hämtservice. Om du någon gång fått en skada på bilen och lagat den så vet du kanske hur krångligt det brukar bli med att boka tid hit och dit, besiktningar och vänta på reservdelar och så vidare. Det borde vara en självklarhet som Trygg-Hansa gör med de flesta av sina bilförsäkringstagare att de hämtar och lämnar bilen när och där det passar kunderna. Och hämtar och lämnar hyrbil samtidigt. Läs mer om hämtservice på trygghansa.se Tack hansa Det är helt okej. Okay. Men jag tänkte bara, din skånska som mm. du hade, kan du ta fram den igen? Eller? Ja, på fyllan kan jag ta fram den Nej, ibland. Ja, gör det. Du, du kan inte göra en höjda, tov Du lyssnar på varvet? Du lyssnar på varvet? Jo, den ligger där ganska nära. Ja, det är fin skånska ja. Ja, Jag hade någon sån som jag alltid sa när jag var liten. Jag busade ganska mycket. så mamma, När mamma var uppe med mig sa mamma är du inte glad i mig? Det var alltid min sån favoritfras. Mm. Men nej, alltså, jag tror att jag alltså, oftast, om jag hänger mycket med min skånska släkt, då kommer att säga ja. Vad är det då? Alltså, då kommer ja, fram det. lite mm. så. Men jag, jag har ganska lätt för att härma personer jag umgås med. Liksom, mycket, du vet, har jag varit i USA länge så kommer man så här, min turnerare som är liksom en riktig amerikan, liksom. då kommer den fram. Jag är mycket i... Men jag åkte mycket och skrev låtar i London. så här, var jättemycket i London ett tag under ett år. Och då var det liksom, vet, någon slags konstig mix. Jag dejtade en och så var Det var en jätteskum blandning av allting. Så här. Jag härmar väldigt mycket efter det. Så här. Nu jag det är inte borger. Det kryper in ibland lite så. <laughs> så okay. ja. mm. Jag tyckte faktiskt att man kunde höra det när jag kollade... Lite så Youtube-klipp med dig mm. när du gjorde någon sån kort intervju i England. Ja. Så tyckte jag att det lät lite, ja, mm. kanske lite engelskt. Jag är Något likadan. Här och där, liksom. mm. Mm. Jag är likadan. Och också när jag åker till Skåne som jag faktiskt har bott i ungefär lika länge som du. Mm. så Då tar det ju tre sekunder så kommer jag. Mm. Ja, ja, ja. Härligt, ja. du, det verkar lite grann, när jag läser på om dig, som att du... Alltså hur du träffade Max Martin. Mm. Hur gick det till? Det finns ju väldigt många sköna små förkortningar på den historien. Men det gick till så här första gången jag träffade honom. Inte första gången vi jobbade ihop, utan första gången jag träffade honom var... var det, jag hade precis signat som låtskrivare till Orner hade aldrig skrivit låtar ihop med någon tidigare, utan jag var liksom, jag hade suttit i min lilla skjul. Och, Har du ett skjul? Jag hade ett skjul hos okay. mina kusiner. Ja, satt, ett skjul. Det var, det var lite, såhär, ett litet uthus som var isolerat, så jag kunde sitta där. Så det hade ett litet värmeelement som ja, såg till att det inte frös ihjäl på vintern Var låg <laughs> det här någonstans? Det låg på Djurgården där de bor. <laughs> Alright. Ja. Mm. Men ja, det var i alla fall ett litet sånt. Ett, alltså ett rum som var kanske tio kvadratmeter. Liksom. det jag ställde in alla mina grejer. Så. Min moster är väldigt eh, kreativ. En väldigt så här, free spirit. Och väldigt eh, fri själ, som det heter på svenska. Mm. Men Jag var liksom bara så, ah, men, Mina grannar klagar. och så. Bara, Sitt här! Det är bara en säng där inne. Liksom. Gå in. Så jag satt där inne. Det var jättebra. Hur som Det var det här, att jag har och gjort musik då, i alla fall. Så hörde de det här. Och eh, så här precis han i 200 och Chapel och skulle vi då in lite bland annat träffa och lära känna låtskrivare. Och eh, the struts då, eller strutsarna som vi kallar dem, som är Ludvig Söderberg och Jacob Hjälström som har varit med och producerat och eh, varit med och skrivit stort sett hela min första skiva. Liksom. Vi kände var lite sen innan, men vi hade inte hört på flera år. Och träffas då vid Orn Chapel-studion precis när jag har signat dit. Och var så här, va? Vi måste jobba, du vet. Så de, vi började skriva lite tillsammans. De tog med mig till en fest för en låtskrivare som heter Alexander Kronlund. Hans 40-årsfest. Och det var liksom det första gången jag träffade en massa olika låtskrivare. Första gången jag träffade Ali Pajami Som nu bara har det, tagit över världen. Med vad han gör. Han är fantastiskt duktig. Och första gången jag träffade massor av de här människorna. Första gången jag träffade Klas Åhlund. Och lite starstruck. Men så jag i alla fall upp. Jag blir ganska så full och går upp och liksom börjar De har liksom band och jamma lite så då, Så jag går liksom upp och börjar sjunga en jäkla massa. Det hade jag skitkul. Och så, så dagen efter så ringer Alex mig då som festen var för. Och liksom bara så här, ja, men Du har ju precis signat, du skriver låtskrivare. Ja, men vi borde göra någonting tillsammans. Det vore kul. Och han bara, men jag åker ju till LA nu här. Ska du inte komma dit liksom? Jag bara, jo. Jag varit där liksom innan. Så bara, jättegärna. Och då får jag det? Liksom, du är lite så här ny i... Ja, men hör mig, jag pratar med Julius. Vet du, så här. jag var På Julius då tar ett möte med mig och stirrar mig i ögonen liksom, och säger såhär. När du åker dit så är det för att jobba. Inte för att hänga eller festa. Eller du vet, du ska skriva musik. Liksom. Jag bara, ja, absolut så. Egentligen brukar vi inte skicka någon så här tidigt. Aldrig. Men nu så... Alex Peppa, är ju peppad och du Så du får åka helt enkelt liksom. jag bara jag kommer jobba här ute, röven av mig. Jag ska ställa till verkligen någonting fett av det här. Så att jag, och tanken var att jag skulle bo hos, först någon kompis till mig, men det funkade inte så jag skulle bo hos någon kompis till Alex. Han skulle hämta mig på flygplatsen. Alex är en ganska, också fri själ, ganska så rörig, men fantastisk och kreativ och ja, jättehärlig. Jag kommer fram till flygplatsen i LA, ingen Alex där. Jag ringer och ringer och får inget svar. Och sen till slut så ser jag bara en stor man med kostym med en så här iPad med mitt namn på. Den liksom, står Tove liksom Och jag bara så okej, okay. hej, det är jag. Som, All right, welcome to L.A. You know, are you excited? Och, yeah, yeah. Så hoppar jag in i en sån stor svart SUV Och det här är alltså, även om jag liksom uppväxt, är uppväxt så har jag i flera år levt på typ ingenting. Alltså verkligen vet, sålt möbler för att betala hyran. Så liksom haft mina år som <laughs> att hanka mig fram. Så att det här var liksom väldigt så flashigt och nytt för mig ändå. Så att jag hoppade in i den här bilen och liksom, det står vattenflaska, det finns lite fruktfat. Jag bara så här, vad är det som händer? Och jag liksom, så här, I don't know where I'm going. I don't have an address, do you know where I'm supposed to go? Och bara, yeah, yeah, I heard I was supposed to take you to Max Martin's house in Hollywood. ja, va, okej, okay. liksom. Kommer fram dit och så säger Alex liksom att Nej, men det, det löser sig inte det här med en polare. Så jag tänkte kolla om det, det är nog lugnt att du bor här. Så det är nog lugnt, har du frågat. Så. Men så frågar jag då Martin och Jenny som fru heter, och, eh, Det var okej okay då. Liksom, så här. Så, jättegulligt av dem har aldrig träffat mig. Liksom, och du, du vet, Alice bara, men ni är losk, hon är cool, och lugn. lugnt. Liksom. Så jag eh, kommer in där. Så får jag bo i något rum i det här fantastiska huset. Duschar och går ner och liksom, vi ska åka och, och på någon, något event där Maroon 5 ha någon grej. Liksom, du vet, så här, du är bara rätt in i kändisvärlden så där, Inkastad. Så träffade Martin då. Liksom, jag var ganska så nervös. Han var jättetrevlig. Liksom så här: gammal är du? 12 eller? Jag bara, nej, nej jag är 23. Alltså. Hå, hå. Välkommen! Hoppas du ska trivas. <laughs> Ungefär. Så jag bodde där någon vecka. Åkte runt och skrev med miljoner olika producenter. Liksom, av alla några riktigt dåliga. Några ganska bra. Det blev nog inte så mycket bra låtar den resan. Men eh, väldigt mycket häftig erfarenhet. Men jag bodde där en vecka. Sen så flyttade jag in. De sista två veckorna så bodde jag på något motell som jag hittade. Som jag tyckte såg bra ut. För att jag, kunde, jag, var liksom, såhär, jag vill inte bo här i tre veckor. Det går inte. Liksom. Så jag flyttade till ett ställe som heter Saharin Motor Inn. Som ligger på Sunset. Som är typ det skitigaste du kan bo på. Och jag och massa skumma män. som... Bodde jag på hotellet, det var precis bredvid en strippklubb. Jag bara hörde folk ha sex hela nätterna. Och eh, ja, de kom och knackade på min dörr ibland. Liksom. Så jag trodde väl att jag var prostituerad eller någonting. Men jag tyckte det var fantastiskt. Alltså, det var liksom allting var bara en upplevelse. Men jag spelade lite grejer och för Martin liksom, så här tiden. jag bodde där, De var väldigt så här, fina och välkomna liksom, kolla och kollade att jag var okej. Okay och du vet liksom. och sen så har jag han väl sen dess haft lite koll på mig. Liksom, koll på hur det gått och min, mina låtar och allting sånt där. Och Sen till slut fick jag frågan att vara med i Wolf Kassins. efter ett år eller sånt där. Och eh, det var bara en ära så. Mm. <laughs> Vad har du lärt dig i den studion så att säga? Jag har lärt mig att aldrig, aldrig vara bekväm i sitt låtskrivande. Det är ganska lätt. Alltså många är lite så här, skriva en poplåt är ju skitenkelt. Så här. Och det är liksom, att hela tiden se till att man känner någonting för det man gör. Att våga testa nya grejer och att vara... Att vara öppen helt enkelt. Mm. Tror jag. För att det är så lätt, alltså det är Jag känner, för man är så rädd i början. Man är så rädd för att så här, det man gör ska tappa sitt... Liksom. Och det har verkligen varit en så här... Alltså bara att liksom då Martin eller Johan, då just det kom in liksom så här... Men, och man har kört fast. Och man bara, jag vet inte vad jag ska göra här. Liksom. Men, men testa det här. vi väldigt liksom... Man har fått ett väldigt förtroende av dem också. Det är, väldigt, så här, det är absolut inte så att de kommer in och så här säger åt det vad man ska göra. Och de är nästan så här, gör er grej. Liksom. Det är därför ni är med här, för att ni ska bidra med det ni gör kan. Liksom. Mm. Det har varit fantastiskt att bara känna, alltså självförtroendet har växt otroligt liksom, som låtskrivare. Och, och så att så här, jag hade nog mycket förutfattade meningar innan jag kom in i popvärlden också. Liksom, för jag började ju inte där riktigt. Liksom, utan, och det är väldigt häftigt att se, om liksom, man förstår varför han har varit framgångsrik så länge. för att det verkar vara, alltså liksom, nu har inte vi inte jobbat så mycket ihop, men liksom bara det lilla jag skrivit med honom så är det väldigt så här... Ja, men det kommer från så här, musikälskande och också att så här, aldrig ge sig. Och att inte bara så här, du vet, luta sig tillbaka och bara sätta sitt namn på någonting och anta att det blir något fett. Utan liksom verkligen utmana sig själv. Och, jag vet inte, det är inspirerande. Och det är inspirerande också att se alla... Främst då liksom de, de som jag jobbat med och själv, liksom många av de killarna i studion, sitter sitter liksom i studion här i Stockholm. Och har, du vet, vi har alla kämpat, framför allt, de har kämpat länge. och Jag känner verkligen med någon som just Ali Payami som har haft en hel del motgångar tidigt. Liksom och nu bara, du vet, tagit över. Liksom, likadant med Ilja och med Mattias och Robin. Alltså alla har liksom verkligen kommit loss. och du vet... Hitta sina olika sound och hitta sina styrkor. Varje och och kommer, gång kommer jag är hemma nu så liksom försöker jag åka ner till studion och liksom säga hej till alla. och så här, Även om jag inte ska jobba bara vara där. i en sån inspirerande miljö och det är så alla är liksom pepp på livet på ett sätt som är fantastiskt. Och utarbetade, men ändå glada. Du vet. Mm. Men du, det här är jag lite nyfiken på. Jag har inte riktigt fattat det. Jag, jag har ju liksom umgåtts lite och hängt lite i, i de kretsarna mm. som du jobbar i. Men när man då skriver låtar så känns det ju så här... Å ena sidan så är man väl kanske... Alltså du, du började med att säga att man var väldigt så här orolig för att man skulle mm. tappa. Liksom. Men då är frågan så här, om du har en idé eller en låt och så är den klar. Alltså är man så här... Jag tänker på det faktum att man, alltså om jag har skrivit text och musik själv mm. och sen så ger jag den till dig, då får jag 100% av credden. Mm. Men när man är på ett sånt kollektiv som Wolfkassen är, mm. då kan ju det där späs ut för att någon annan kommer in och säger att ah, men ska det inte refrängen gå så här? Mm. Och så är bara, ah, okej okay då, då dras det bort 25% mm. där. Alltså, hur funkar den? Liksom? Alltså, jag tror så här, om man... ja det är klart att det kan kännas fett och ha, stå som ensam låtskrivare på en låt. Liksom. För att Det är på något sätt som att, Framförallt om jag är pop och är tjej och artist, så tror folk att man inte gör någonting själv, <laughs> även om det står så. Men jag är så här, blir det bättre blir det bättre. Liksom. Och om jag inte vill ha någons råd, men jag vill sitta och skriva hela plattan själv och inte ge någon samarbetspartner någon cred, men det, är lite så här, det, det blir ju bättre tillsammans. Alltså det är så här, Även om jag har skrivit en låt kanske helt själv och gjort den för produktion, liksom. när strutsarna då kommer in och du vet lägger på sina ljud, gör om trumkompet, gör alltså, så mycket skrivande ligger i produktionen idag också. För att en låt låter ju helt annorlunda tar och sång gentemot en hel produktion. på liksom. det ger, alltså, och ofta så kanske de, de kanske ändrar något ackord, de kanske ändrar, någon, de ändrar om hela bitet, de kanske ändrar tempo. de ändrar så att låten blir det det blir ihop med mig. Och även om jag har skrivit då all text och melodi, som jag har ofta skrivit all text och melodi, liksom. så är fortfarande så här, koden och kompet, allt det är ju också musiken. Så att, för mig känns det, det känns naturligt. Liksom. Sen ibland kan jag vara så här, nej men det här är min. Liksom. Då säga det och det är väldigt sällan jag inte får medhåll. Liksom. Men vem håller reda att, på det? Det är ju alltså, vi. Liksom. Det, men blir det tjafs ibland? Det kan bli tjafs ibland. Inte oss emellan har blir aldrig blivit tjafs. Det kan vara att jag har sagt så här, ja ah, men okej, jag tycker att ni är värda så, är så här mycket procent på den här låten. Ibland kan de kom, till och med komma tillbaka och säga, nej men tycker vi för mycket? Liksom. Nej, du vet, vi tycker så här. Ja, ah, okej, okay, liksom. För, att för mig är det nästan viktigt att känna att de känner att jag uppskattar. Det vi gör ihop. Liksom. För att det är ju, De har ju varit med och skapat hela mitt sound. Liksom. Även om texterna, och min röst och melodierna är det jag kommer med. Så Allt annat behövs ju också för att det ska kännas mig. Liksom. Mm. Så att det är verkligen bara... Alltså jag tror så här, om, om det viktiga för en är att ens namn står överallt. Då ska man nog sitta själv i en studio och jobba ensam. Liksom. Och jag förstår stoltheten i att här, jag har gjort allt själv. Men för mig så... Behövs inte det? Alltså jag, känner, jag är stolt nog. Liksom. Jag älskar att jobba med folk. Alltså det är det. Jag tycker att det är väldigt kul att skriva tillsammans. Sen tycker jag att det, det, jag önskar skulle, det jag skulle göra lite mer är att producera. För jag tycker det är väldigt roligt. Jag liksom, den enda låten som jag har släppt som jag har skrivit och producerat helt själv är Scream My Name för Hunger Games. Och det är en väldigt stor känsla. Det känns häftigt liksom att så här, veta att man kan. Och, men för mig är det ofta så här, det finns inte tid. Eller jag har liksom inte... Koncentrationen orken och tiden att göra färdigt en elproduktion på det sätt som de har. Liksom. Och då har jag aldrig så här, här är min skitfeta idé, Blö, här, ta, gör eran grej. Så att man, Då får man liksom en ny pepp på när den kommer tillbaka. Så att det, men ja, det har blivit, det har blivit bråk. Så här, det som har hänt några gånger för mig är att jag har haft så otroligt mycket sessions. Alltså jag åkte ju runt och skrev låtar med så otroligt mycket olika människor. Och mycket var ibland, Vet man inte vet hur det funkar, och så här, så jag använder ju en hel del av mina gamla demos. Med många Jag skulle aldrig ta någonting som någon annan har gjort i en session. Liksom. Däremot, om det är en låt som, där en person har gjort ett track och jag har gjort melodin och texten, så här, eller så är att versen är min men resten är inte mitt. Liksom. Och den versen är från en låt som jag skrev för länge sen. Liksom bara att man har applicerat den på det här nya. Då. Så, och så har man inte hört från den här personen på två år. Det blev väl någonting av låten. Man till inte jobbat ihop sedan dess. För mig känns det då naturligt att ja, men den här versen som är min demo från början. Det blev ingenting av den. Den använde jag istället här nu. Och då har det kommit folk och liksom försökt kräva. då. För att ja, det där låten gjorde vi ju ihop. Liksom. Och då har jag ju lätt kunnat säga nej. För det är från den här mondo. Och som du ser. Kommer ihåg att jag sa det här liksom. Men det har liksom verkligen varit situationen där jag har behövt ta fram bevis. Liksom, för att, så här, och då känner man sig så. Alltså bli anklagad för någonting sånt är otroligt förlämpande för mig. För jag har själv varit med om flera situationer där. Jag har låtar som säger här. Ah, vänta det där är ju den låten. Som jag var ju med i den sessionen. Ja ah, men inget av mina idéer är du med. Och då lämnar jag det för att jag tycker så här. Det är inte mina idéer. Jag hade inte med, du vet. Det var, jag vet att den personen kom in med den här idén i rummet. Jag släpper det. liksom. Så att, eh, men jag förstår också om man... Så här, all, alltså Det finns så mycket låtskriv som kämpar. Det lossnar aldrig. Så liksom, man försöker där man kan att få en break. Liksom. Men det är ju lite rörigt såklart. Det kan bli fel. Det finns många bråk. Det finns många relationer som har förstörts på grund av det här. Men det är lite som så här, Martin sa också. Han bara... Vi pratade om det i början. Hur gör man? Hur ska man ställa sig till det här? Han bara, alltså, du tar alltid liksom, the high road. Alltså, för att tänk dig att du antingen förlorar du en fantastisk samarbetspartner för att du vill ha 5 mer. Vad fan ska de 5 in i dig i framtiden? Liksom? Bara, är sant, liksom. Det är bara pengar eller relationer alltid. Mm. <laughs> Så. Och du är ju här för att stanna. Du ska ja. hålla på med det här länge. Ja, det är planen. <laughs> mm. Resten av livet eller? Mm. Har du någon backup-plan? Jag kommer nog inte vara... Nej, det finns absolut ingen backup-plan. Jag tror att jag kommer kanske inte vara artist resten av livet, men jag kommer vara låtskrivare resten av livet. Mm. Absolut. Jag har en känsla av att det är lite fint som låtskrivare att inte vilja stå på scen själv. Mm. Stämmer det? Det stämmer nog. Eller, det känns nog väldigt som en kanske svensk grej. Att här, det är fint att inte vilja uppmärksamhet på något uppmärksamhet. Det är Just fint det. att inte tro att man är mer än någon annan. Jante. Jante. Det är ju en bra grej att ha med sig, tycker jag. Det innebär att man behandlar folk med mer respekt, generellt Så, att, så Jag märker skillnaden när jag... Alltså, ofta så försöker... När jag är i USA, och även när jag var nu i Brasilien, så försöker de ofta separera mig från mitt band. I och med att vi inte är ett band, utan jag är artisten och de spelar med mig. Det är ofta liksom att jag har ett eget omklädningsrum, en egen loge, liksom, som är den större av de två. Och det är ofta att jag, liksom, jag vi, så här, alltså, vi bor ju på en buss ihop, liksom, åtta snubbar och jag. Liksom. Jag byter om framför dem, vi är liksom, du vet, det är så här, vi är väldigt avslappnade. Det är liksom inget, så här, alltså, det är väldigt så här, okej, okay, man får inte så här bajsa på bussen. Så det är så bara, hörni, kan ni stanna bussen? Jag måste skita sig. Bara skönt, jag med. Alltså, det är ju liksom den stämningen. Och så att det är så här, dela lås med dem känns väldigt naturligt för mig. Jag vill ju vara med bandet, jag vill inte vara för mig själv, liksom. Jättedråkigt mm. Så att det är ofta liksom som jag får säga till. Och de säger att ah, vi ser till att hon har sin egen bil. När vi åker till och från. Så här, bara, Nej, hon åker med bandet i liksom, låt, du vet, så här. och Man märker liksom att det är... Och här i Sverige är det väldigt... Liksom så här, men ni kommer tillsammans. Ni, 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 är, en, ni är ett gäng. Liksom. Ni är en grupp som kommer ihop. Och så här. Alla är en del av teamet. Så att säga. Och mm. det är en väldigt skön stämning. Så. Man får, hålla, man får jobba för att hålla i den liksom, överallt. Så här. Och det är klart att sen, när vi går av scen så är det ju de riggar ner medan jag springer och pratar med folk och intervjuer och blir liksom, folk drar i en. Liksom, så, så det blir ju en skillnad där men det är ändå, då jobbar vi ändå alla samtidigt liksom, mm. på något sätt. Men det var inte där mm. vi började. Ja, förlåt, sorry. Nej, det är lugnt. <laughs> Nej, men det var det här med att som mm. låtskrivare mm. inte vill jag vara just artist. Det, just det. Och jag funderar på ifall det kan vara en, en kultur som Max Martin har byggt. Det är säkert så. Han är ju väldigt också anonym. Han vill inte ha någon uppmärksamhet. Det är som, han vill, jag intervjuar han inte. Alltså det är liksom, jag tycker att det är, är väldigt um, häftigt hur han väljer att vara så. Alltså, faktum är att det gör också, man har så otroligt mycket mer frihet. Alltså, och det kan jag känna, det är ändå som jag är lite rädd för att tappa för mycket. Liksom, För att det är ändå så, det börjar bli fler och fler människor som liksom rör sig runt mig. I, du vet, alltså Jag tänker på det när man spelar en festival. Alltså, och när du låtskriver så du kan du verkligen välja, men jag, jag känner mig inte inspirerad idag, ja, det blir inget. liksom Nu går jag och gör det här. Så, ja. Det är ingen som kan säga åt, alltså, du har ingen kontrakt i någon förutom dig själv. <laughs> liksom på något sätt och där blir du ju annorlunda när du är artist. Och det, jag vet inte, liksom, det är ju någonting här med att inte vilja ha uppmärksamheten. som är något, det är något ädelt i det, liksom, nåt fint i det. är liksom, nåt jag, jag, jag bara skapar. Så, mm. ungefär. Mm. Trots att du vill ha uppmärksamheten mm. så är du välkommen i wolf gänget mm. ja. ja, ja, nej, ja. Alltså, jag är deras, De är ju alla så glada för min skull. och liksom väldigt förstå. Alltså, jag är ju, hinner ju knappt vara med på några andra låtskrivareprojekt. Och Det är väl det som är, känns tråkigt. Liksom, att jag inte, för jag älskar det också. Och, men de är ju alla jätteglada för min skull. Liksom, och är väldigt peppar och du vet så här Så det känns väldigt, nej, det är bara väldigt kul. Och väldigt liksom, att mycket av min platta, jag kommer ju skriva med dem. Liksom, för jag känner mig hemma där, jag känner mig hemma med dem, jag känner mig trygg. Det blir ju som en liten familj liksom, Och de har oftast mer förståelse, de har förståelse för allting man går igenom, allting man gör som är knäppt och som är fel. Och som sen blir rätt. Alltså man behöver inte ursäkta sig så mycket för sitt beteende. det är ganska skönt. Men känns det som att du så här övergav den där karriären? Alltså att det blev så här... För du hade väl knappt kommit igång? Det kom inte igång en del liksom. eller i min värld så hade jag kommit långt tyckte jag. För det var ju så här, jag fick låta och satta med artister. Det är liksom... Då har man kommit någonstans. Men jag har inte kommit igång på den här nivån som de alla är nu. Så. Men jag känner, nej, jag känner verkligen inte att jag vet det. Jag kommer fortsätta med det. Jag kommer ju, någon gång kommer jag behöva ta en paus liksom, från det här. För att det här tempot kan man inte hålla utan att få en hjärtattack snart. Och då är jag ju verkligen... Jag längtar ju efter att få skriva, också inte till mig själv, utan att skriva till andra. Liksom. Mm. Men jag känner mig fortfarande del i det för att jag också... Jag skriver ju med dem till mig. Så att det blir liksom att jag blir en del av det i alla fall. Så, mm. så att, hur långt har du liksom planerat din framtid? Vet du det? Nej, eller människor? Hur den, långt... den är inte så långt planerad. Jo, eller jag har ju ett schema fram till 19 december. Okej. Okay. Mm. <laughs> Vilket för mig också det var varit väldigt konstigt att vänjas vid. För att för mitt liv för två år sedan var ju liksom bara vecka till vecka. Liksom. Så att, nu finns det faktiskt ett schema och en plan. <laughs> jag tycker det, jag, det tycker jag också är jättekonstigt. Det hade inte jag heller innan jag började med värvet. Men helt plötsligt så måste man så här, okej okay, vad ska jag göra nästa vår? Ja, år? exakt. Hur fan ska jag kunna veta det? Ja. Kanske död då? Det är ganska ja, troligt. Ja, för mig var det ju så här, vad händer om jag nu när jag gjorde röstoperationer, liksom? vad händer om jag faktiskt tappar rösten? Vad händer om jag inte kan sjunga mer? Vad fan gör jag då? Det var min så här, och så hade jag så okej okay, då blir jag producent. Då var det mitt, min plan B. Så vi vill se om, om rösten håller i några år till så... Ja, men för du hade en sista på stämman mm. Kan du komma tillbaka med? det? Nej alltså, Faktum är så att det var, de var tre läkare. Både en amerikan en australienare. Och två svenska läkare som alla sa att det här var en sista. Men när de väl opererade så verkte de att det var inte en sista. Utan det var en klump av ärrbildning. Så, att det, var liksom, så att det var från slitage. Så att um, alltså, Det värsta var för mig tror jag frustrationen när jag... Tycker att jag är en bra sångare. Jag vet vad jag på med. Jag är absolut inte bäst. Liksom. Men jag kan sjunga. Och den enda jag fick höra var. Du måste gå till en, du måste gå till en sån pedagog, Du måste lära dig sjunga rätt. Och nu efter operationen. till att du liksom är bara så här. Jag vet vad jag gör. Det var så frustrerande. Och så gick jag till. Och jag har känsliga samband. Det är liksom. Ibland. Vissa är födda med det. Det är det som också ger mitt. Hur jag låter. Men. Men så gick jag till. Um, hon som jag då gick hos. Både inför och efter operationen var liksom så här, Du har bra teknik. Det är inte det. Däremot har de varit slitna väldigt länge. För du har haft ett väldigt högt tempo. Så du har kompenserat. Liksom. Och det stämmer. Men det var så skönt att få höra liksom att nej, men du gör inte fel. Du gör rätt. Och för mig är det mer hur jag pratar. Som har varit problemet. Liksom. Men för jag mycket, känner ju... För mycket? Eller? Ja, för mycket. Ja, men du märker ju, jag bara glider iväg på andra saker. Ja. Jag kommer inte så vad frågan det. var från början. Men... Ja, man får ju mycket material från mig. Liksom. Men, så. Du pratar ganska snabbt också. Ja, det har jag alltid gjort. Jo, du pratade om att du hade rätt teknik. Mm. Jag frågar om framtiden. Det var där vi började, tror jag. <laughs> ja. Ja. Jo, om resten håller. Nej, men, så att, men jag känner ju liksom att det, om jag skulle leva som en um, idrottsman och liksom inte ha några upplevelser på. Men de blev ju väldigt införlopp och så. Väldigt strikt och konstant. Liksom, skulle jag leva så. Skulle det nog inte vara något problem med det här tempot. Men jag lever inte så. Så att jag behöver pauser. Men du röker inte? Nej, det gör jag inte. Nej. Jag har inte tagit ett bloss. Sen operationen. Så är jag är väldigt stolt över. Det är Det Jättebra. Mm. Så det är vad du vet om framtiden? Fram till jul? Mm, fram till jul, precis. Men ny skiva? Ny skiva. Tanken var ju att, eller jag fick ju det we would love a record early next year. Jag var så här, when, jag tror jag totalt 20 dagar ledigt här året, ska jag skriva då? Tänkte ni. Så att förmodligen, jag har skrivit faktiskt jättemycket, men det kommer nog bli några månader i början av nästa år kommer jag dyka in i studion och mm. fokusera på det. Så det blir skiva nästa år, men inte tidigt, det blir senare under året. Har du tjänat jättemycket pengar under de här åren? Jag har tjänat nu de här senaste två åren. Har jag har börjat tjäna pengar. Det jag... jag har väldigt mycket utgifter också. väldigt mycket utgifter också. Eller alltså inte personliga utgifter men i, i själva liksom, företaget. i själva företaget. Så än har vi inte kunnat plocka ut någon massiv summa. Men jag behöver inte oroa mig nu i alla fall. På ett tag. Det känns skönt. Nej, men jag, jag tänker mig att Habit har 170 miljoner mm. spelningar på YouTube på att säga. <laughs> På Spotify. På RedTube. <laughs> det måste ju ge ganska mycket pengar, mm. särskilt om man är liksom eller, ja. hur är det? För det var någon som sa någonting, det var faktiskt Jocke som berättade mm. att om man har förlagsrättigheterna, det är då det... Är. Ja, det är ju låtskrivarna som tjänar de största pengarna. Efter ett, det tar lång tid, men när de väl kommer så är det en bra summa. Liksom. Så att för mig som både artist och låtskrivare på min platta, på alla låtar, så blir det nog rätt så mycket. Jag vet inte exakt hur mycket. Men du är miljonär i alla fall. Jag är faktiskt miljonär. Ja. Ja. <laughs> Vilket är jättekonstigt. Eller jag vet inte om miljonär betyder att man måste så här ha... En miljon på fickan minst, liksom, eller vad det betyder. Alltså inte Men, cash, det nej. Nej. <laughs> nej. Då är jag fan miljonär, vad sjukt. Det är klart det är. Det kommer nog inte gå in på ett tag. Jag bor fortfarande kvar i min etta. <laughs> så. Men det, vad är det dyraste du har köpt, då, förutom lägenhet? Dyraste jag har köpt, förutom lägenhet, det är nog resor tror jag. Faktiskt. Jag har inte så dyra saker. Inga dyra kläder. Liksom, Men du, du flyger första klass numera? Nej, det gör jag inte. Ibland flyger jag... Jag flyger business som inte betalar själv. <laughs> Men eh, annars så typ nu när vi flög till ja, i och för sig, nu när vi flög till Brasilien gjorde det här för att jag att de satt mig i business så då uppgraderade jag resten av bandet som en liten så här nu är vi tillsammans. Vad snyggt grej. av dig. Ja, det tycker jag vara lite fint då. Mm. Men, Men det, det, ju det, igen, det är ju inte separeras. det det inte inträder du om, utan det. Det berättar jag är. nu. Mm. <laughs> det är det jag liksom Ja, det kanske var lite skrytigt att säga det nu då. Nej, Men, nej. <laughs> nej, nej. <laughs> Men nej det gör jag inte. Alltså ofta så... Alltså, vi ser till att, alltså, jag ser till att så här, försöka hassla till mig så mycket jag kan. Att deras du vet, flickvänner kan åka med. Och att, vi liksom, så här, att folk, jag vänner på kan åka med till mig. Så att det blir en upplevelse tillsammans. Jag lägger gärna i så fall lite pengar Därför känns det inte bara som mina pengar. Liksom, för mina jag menar? Liksom, vi, Även om jag, det är, via mig det kommer in, det krävs ju väldigt mycket jobb från mig inför att det ska hända. Det är mycket liksom, så fortfarande känner jag att så här, det är viktigt för mig att det känns som en upplevelse för dem också. Mm. Mycket nog för att vi är vänner och så här. Så att, och även om jag blir separerad från dem ibland och ibland flyger jag business utan att de gör det. Så, och ibland, beroende på många poäng, alla har ju lite olika poäng på våra olika kort, ibland när någon av dem uppgraderade, och då flyger jag ekonomi medan någon av dem flyger business. Liksom. Det är så ibland också, när vi åker runt i USA. Men det är bra för balansen. Det låter väl jättebra. Du, vill du rekommendera något? Jag skulle rekommendera till artister runt omkring mig att eh, verkligen se till att ta hand om de du har i närhet och som du litar på. Alltså folk låter dig komma undan med väldigt mycket. Och man måste komma ihåg, Oavsett hur jobbigt och stressigt ditt liv är så är alla värda respekt. Och eh, Man får se till att inte låta sig själv komma undan med sånt som andra låter en komma undan med. För det är väldigt lätt som artist att man blir ursäktad för väldigt mycket av sitt beteende. Och det är inte alltid rätt. Okej, okay. Det var min rekommendering. Ja. Mm. Men är det på anledning? Har anledning? Du... Ja, jag känner ofta att ibland så... Det är därför bra att jag har mitt band. De kan säga åt mig, jag märker på dem när jag beter mig... Jag kan bete mig... Jag kan få liksom sådana utbrott ibland för att jag är stressad eller känner press och den är inte alltid rätt riktad. Och då kan jag vara riktigt elak. Så jag vill inte, tycker inte om att vara det. Jag försöker vara en snäll person. Så, ja. Vem tycker att jag ska intervjua i värvet? Jag, jag tycker du ska intervjua Julius Petersson. Vad trevligt. Han har många roliga historier. Eller tänka. Alex Kronlund, det skulle ju säkert vara kul. Men Julius, Julius, han förtjänar så mycket cred som man inte alltid får. Han är verkligen mannen bakom många. Och, ja, han är verkligen den som har samarbetat och... Tagit många galningar under sina vingar. Mm. Och wolf Kassin fick ju sin första USA-etta här med mm -mm. Can't Feel My face", va? Yes. Ja, Det är underbart. Fantastisk låt också. <laughs> du, Stort tack för att du kom hit. Tack. Tovelo, var du? där? Vad otroligt härligt att jag fick träffa henne fast hon har ett så späckat schema. Och vad härligt att jag får dela det med er. Jag tyckte väldigt mycket om henne. Och jag ska säga att om du hör det här nu när det kommer ut ungefär så har du chans att se henne spela i Stockholm på Münchenbryggeriet på lördag i Stockholm. Det verkar inte vara helt utsålt, vad jag tror. Och är du i England just nu, ja då spelar hon i Manchester imorgon. Och på torsdag i London och jag vet att det är många av er som lyssnar ifrån England. Så att, ja, gå dit helt enkelt. Sen blir det en jättevända för alla er amerikaner i december. Och det där kan du kolla upp på tovelo.com eller googla. Gör vad du vill. På onsdag kommer det ett varvet till International, då med Eliza Schlesinger. Ja, uttalat. Väldigt härlig, rolig, cool komiker. Ung vinnare av den här tävlingen Last Comic Standing för något år sedan, eller två. Ja, hur som helst. Lyssna gärna på det. Nu avslutar jag med lite röstövningar av Tove Lo och sen kommer låten Moments som har fått en ny cool video och om du lyssnar genom Acast, ja då kan du se videon direkt på skärmen bara. Sådär. Häftigt va? Vi hörs om en vecka eller i övermorgon i Varvet International. Hej då! rulla på R, då vaknar stämbanden som är trötta nu idag, för jag har inte sovit.